Første halvlek, vi kommer under 1-0 på en situasjon som vi vel egentlig burde unngått. Sen skaper vi fire jättemöjligheter, två i ribban, en i stolpen, och är väldigt god de sista, ja, egentligen hela halvleken tycker jag vi visar oss fram på en mycket bra måte. Andra halvlek, som Marty säger, det vi är det förande laget. De satsar mer på kontringar. Vi är nära vid att skåra, men inte helt nog precis i avgörande situationer, men likväl skapar vi nog chanser till att få mål, och så blir det lite tillfälligt att det blir ett självmål, men samtidigt har vi mycket tryck in i motståndarens box. Vi slår for underlegget igjen, samme som mot Kalmar sist. Vi viser en sterk moral, sterk attitude. Vi vil være det førende lag som hele tiden angriper. Det gleder meg å se. Tebo kommer inn i dag for Hammer og gjør en utmerket jobb. Veldig gledelig. Sen är det ju sånt att när man spelar en toppmatch som det här, så med två goda lag, så är det också viktigt att en kampledare är i stand till att läsa klima i matchen, vilket han inte var idag. Allt för många gula kort, fel beslutningar, och i en toppmatch hvor det vill vara temperatur, så klarar han att dela ut allt för många gula kort. Samuel får en albu i hodet, blåser inte av. Resultatet att vi får två gula kort. Fråga varför. Straffesituation, ser inte situation. Domens uppgave att se det. Det tycker jag står till stryk. Det må jeg bare få si. Men vi får bara leva med det. Men jag tycker det är fair att si det, i och med att det påverkar matchen så mycket som idag. För det kommer att vara tuffa matcher framöver. Det kommer att vara ta och ge. Och det är väldigt viktigt att det är en kampledelse som är i stand till att läsa klimat i matchen. Tack, frågor. Ja, Mattias, du kritiserar domaren där, men ni har inte vunnit nu på tre raka matcher. Hur påverkas ni av det? Nej, inte annat än att vi spelar ju bra fotboll, och idag skårar vi inte mer än ett mål, och det är klart, det kan vi ju vara besviken på. Men vi är ett lag som fortsatt är i angreppsposition. Och jag glömmer det, även om vi leder serien, så är det inte så att vi har något som helst att försvara. Vi ska angripa och se hur vi klarar att utvecklas och ta flest möjliga poäng. Det ser ut som att Simon Gustafsson tackar inte Romeo när han byter där, och han går rakt ut för bänken. Vad tycker du om hans uppträdande? Ja, jag tänker det är temperatur i matchen, och det är besvikelse på kanske på sig själv först och främst. Ja. Marty, what did you tell Ajay after the final whistle? He was very sad. That obviously now I'm sure that he's gonna have a tough night. He's gonna feel probably very guilty, but that's not the way I see football or life. I think that he had a fantastic performance, and then one mistake. What if we concede the goal in one of the crossbars that Hagen had? It's football. I think that what we need to analyze is that for 99 minutes, his first 99 minutes in Allsvenskan, he played at really high level, did a lot of good things, was difficult to beat for the best, or at least so far, the top scorer in the league. So he showed matureness, he showed a lot of qualities, this pace, this defensive capacity, and then I think that he just need to, what I told him is that he will come stronger after this, for sure. Marty, jag har hört dig under hela året prata om vilken stark trupp du har, hur många alternativ du har. Idag så är det fem mittbackar som saknas. Låret på slutet skadade också. Idag verkligen inventerar din trupp. Vad säger de? But it could be very easy for me to come here and to cry about it, but I have a fantastic squad. You see the game of Ajay and Loret. So what? I think that it's very easy as a coach to try to find excuses why we don't win games. We didn't win the game today because of that. The players that we had in the pitch were fantastic, and we didn't know what could have happened. If Shaqiri, if Mats, if Erdin, if Magyar were in the pitch, we don't know.
But I don't think about those things. I just think that we had the chances to score the second goal. I think that we play against a very good team. That obviously in football, to achieve the last step, it's always a little bit of, I would say, luck, but this is more margins. And today, once again, we miss those margins. Why? I take responsibility for that. We have fantastic staff. We're going to analyze during the week what we need to get better to score a second goal, to score more goals, to achieve less, and to improve day by day, but I will not complain because I have a fantastic squad. Darian, what happened to him? He was feeling sick. He was feeling before the game a little bit, and yeah, he's so committed with this team. He's a fantastic captain, especially now that Ricker has been away for months. He's making amazing steps on leadership, and he wanted to push until the limit, and his limit was after 55 minutes, but I think that he made fantastic minutes as well. He lost some balls because he wants always to do something extra, and that shows how much responsibility he wants to take. But in the overall, I think that still he had a very good performance. So, yeah, nothing else than that. Ian. Martin, can you berätta om Shaquille, när du tog bort honom och varför? I was speaking about the margins. Shaquille, minute 92 against Ugoran, had a situation that he goes forward, he can kick on goal, and the rebound, the ball goes to his eye. And then in the beginning he was a bit blurry, a bit dizzy, but we thought it was not very important. After some checks during the whole week, it was a little bit more important. But it's very, very, very seldom that a player will lose a game, especially an important game like this. He was crazy to play that game. But the medical assessment was that he shouldn't risk because it was a possibility of having a big injury on his eye. So he will be probably ready in a couple of days, actually, in 3-4 days, but this is more margins. I could say that in the last month has not been on us, but again, I'm not here to cry. I'm just here to help the players and look into the next one. Lucas. Här, Mattias, ni har 4 avstängningar här i matchen mot Varberg. Hur tufft är det? Vi får nästan säga att det var greit att de kom på en gång då, så har vi de på plats när vi mötte Djurgården. Alltså det är klart, det är ju uheldigt. Det är det. Men samtidigt så har vi spelare som kan komma in nu och göra en god jobb. Vi har en stark trupp och det är många spillesugna spelare som gläder sig till att få en chans. Tycker du att Hammarby också borde haft fler gula kort, eller vet inte om de fick något? Borde de fått fler, eller var det ni som fick för många enligt dig? Nej, jag tänker att jag syns att det blev konsekvensen av någon situation gör att vi kommer väldigt dåligt ut. Och det är klart, det slår hårt på oss. Det tänker jag var onödigt idag, att det blev så. Sen måste självklart vi alltid se på oss själv vad vi kan göra bättre. Men det var en tuff match. Hammarby var duktiga i andra halvlek till att ta ner tempo. Vet inte hur länge de låg nere. Kanske blev det 9 minuter tillägg. Så det blev ju lite hackigt, men de är rutinerat och fick trott ut matchen. Men Mattias, en del er spelare är att spela med en ganska hög risk, väldigt en offensiv fotboll. I takt med att liksom matcherna väger mer och mer då, som gör mot slutet av säsongen, är det svårt att bibehålla det modet i spelet? Det är en viktig och god fråga, men vi är ju, som jag säger, önskar att utveckla det här sättet att spela på. Och vi har det fokuset som ni har sett både mot Kalmar borte och i före matchen i långa perioder och också idag. Det är ingen grund till att börja och göra ting annorlunda. Samtidigt så sa jag att smartness är viktig och det lär man ju genom erfaring från match till match. Och de här unga spelarna kommer in och får nyttig erfaring nu. Och jag tycker att många av dem ska ha ros för måten man står upp i de här tuffa matcherna som borte mot Hammarby och hemma mot Hammarby och borte mot Malmö. Så det visar att det är karaktär i laget vårt. Och att vi kan spela med mod. Och det tror jag kommer att utveckla oss väldigt på sikt. Toppen, då tackar vi för det. Önskade spelare i spelartunneln.